Biskop Johan, det är fredag och vi är på puben på After Work. Vad har kyrkan på puben att göra? Kyrkan finns överallt och ibland säger jag lite sådär att mitt andra valspråk är man vet aldrig när och var jag dyker upp. Men skämt åsido så tycker jag att församlingen och kyrkan ska vara där som människor finns. Och som synes så finns människor här och då är det ju trevligt att möta människor i den här miljön också. Nu är vi inne på visitationens fjärde dag och du har träffat alla församlingarna i Landskrona, Kävlinge och Svalövs kommuner. Vad är ditt sammanfattande intryck av församlingarnas arbete? Ja, faktum är att mitt sammanfattande intryck är att det spirar här. Det är mycket som händer och det är stolta företrädare för kyrkan som visar upp sitt arbete för mig. Och visar upp arbetsplatser, företag och kommuner och sina egna församlingsverksamheter som det är verkligen roligt att få se vad som händer. Och det är mycket och det är glädje och det är engagemang och det är energi. Hur har det varit att ha biskopen på besök här nu under veckan? Det har varit fantastiskt. Man har ju fått lära känna det här kontraktet på ett helt annat sätt fast det har varit kontraktsbrott väldigt länge. Och framförallt har det ju handlat om att man har fått möta församlingarna och de själva har berättat vad de gör och inte bara filtrerat genom kyrkoherdarna. Mycket lärorikt och trevligt har det varit. Vad tänker du blir det bestående intrycket från visitationen? Det har varit väldigt många intryck hittills, men jag tror att avslutningsmässan imorgon lördag kommer att bli en sån här riktig höjdare. Jag hoppas att det blir liksom mest fantastiska minnet, men det har varit många under tiden och framförallt att besöka församlingarna. Och för, till exempel i Lödde spelade man marimba. Det var också underbart att få höra detta. Och idag var det liksom en glad jazzorkester. Det är härligt att se sånt liv i församlingarna.